Vi har precis fått en liten genomkörare i bokens kapitel 14. Boken undrar du, vilken är det? Ja, det är naturligtvis den blå boken Introduktion till HTML och CSS som jag pratar om stup i kvarten. Sådär, vi har fått en liten genomkörare i boken om terminologi och syntaxregler och så vidare. Jag tänkte vi ta och prata lite grann vidare om hur man bygger upp olika typer av regler och vi ska kika även på roliga saker som pseudoklasser och specificitet. Men vi börjar och kika lite grann på hur terminologin och syntaxen är. Framför oss så har vi här en CSS-regel. Vi har sett dem tidigare, om inte annat i kapitel 13 och 14. Eh, CSS-regeln säger helt enkelt det att vi har en regel. Regeln innehåller en selektor och selektorn innehåller deklarationer. Så... I våran CSS-fil så har vi då massvis med olika regler. Varje regel som vi har i våran CSS-fil använder sig av en selektor. Om vi tänker det engelska ordet select, alltså att välja ut något. Det är precis det vi gör med CSS. Vi väljer ut ett element och ger den vissa deklarationer. De här reglerna som vi har i vår css fil är hela tiden uppdelade i olika selektorer, det vill säga vi väljer ut olika komponenter och de här komponenterna ger vi vissa deklarationer. Det finns flera stycken olika typer av selektorer. I boken gick det igenom ganska noga om vad de olika typerna är. Tänkte bara nämna lite kort i alla fall. Vi har den universella selektorn. Vi känner igen den på att det är en stjärna. Så om vi säger stjärna och så måsvingarna då har vi en generell universell selektor. Den gäller för alla element. Efter det så har vi typselektorn. Det är den vanligaste selektorn som vi använder oss av. Vi har till exempel att typen H3 eller typen P eller vad det nu kan vara ska ha vissa stilregler, sätta på sig vissa deklarationer. Vi kan skapa oss klasser, även de i vår HTML-fil och sedan så kan vi i stilmallen säga att den här klassen vill jag ge vissa egenskaper. Jag kan använda även idén för att ge en, ett element på en HTML-sida, ett visst id och stilsätta saker som finns i det här idet. Vidare så finns det lite andra selektorer som vi inte kommer att kika jättemycket på i den här filmen i alla fall. Allt finns ju i boken. Vi har attributselektorer till exempel om jag säger att ett visst stycke ska vara på engelska då kan jag säga att just attributen som är av typen en som har language english exempelvis satt på sig de ska ha ett visst utseende så jag kan i alla mina, låt oss säga att jag har många p-taggar och så har jag en p-tagg med ett stycke på engelska. Då kan jag säga att stycket som är på engelska ska ha just den där stilinformationen. Jag har barnselektorer också. Om jag till exempel vill välja ut alla p-taggar som finns inom en artikel så säger jag artikel pil, p. Då väljer jag ut alla p-taggar som finns under en artikel. P-taggar som finns utanför en artikel kommer naturligtvis inte att väljas med den där selektorn. Jag har syskonselektorer om jag till exempel säger p plus p. Plustecknet är en syskonselektor och i det fallet så kommer jag välja ut de p-taggar som är syskon, det vill säga har en p tag ovanför sig. Den väljer jag ut med de där. Så det finns flera stycken olika typer av selektorer. Av alla dessa typerna så använder man normalt sett inte alla stup i kvarten, men det finns några som är vanligare än andra. Vi använder typselektorn och klassselektorn framför allt när vi gör webbsidor. Om vi då tittar på hur en stilregel kan se ut så i det här fallet så har vi då att vi vill ha en, ett visst utseende på en H1-tagg. Jag deklarerar en egenskap, i det här fallet egenskapen color. På H1-taggen så vill jag ändra egenskapen color. Och egenskapen color ska få ett värde och värdet är den nya egenskapen som jag vill tilldela den här selektorn. Så i det här fallet så använder jag selektorn H1 för att välja ut alla H1 taggar på sidan. Jag sätter en stilregel som säger att alla color, alla egenskapen color på den här H1 taggen ska få ett nytt värde, det vill säga purple. Alla h-taggar blir purple helt enkelt. Det finns utöver vanliga klasser någonting som heter pseudoklasser. Pseudoklasser använder man för att koppla en händelse till en viss stilsak. Vanligaste exemplet är om vi har en länk. Länken ser ju ut som den gör, men det kan inträffa några olika saker. När jag för muspekaren över länken, nu tänker jag på att jag är på en dator, det är svårt att hovra med musen om man är på en mobil eller på en padda till exempel. Men om jag är på en dator med mus och tangentbord och jag hovrar över en länk, då sker en händelse och den händelsen kan jag stilsätta. När jag stilsätter händelser använder jag mig av pseudoklasser. När jag trycker på länken sker en annan händelse. Den händelsen kan jag snappa upp. Tiden som jag trycker på knappen, alltså tiden jag håller inne muspekaren på länken, det är också en händelse som jag kan snappa upp. Så jag kan även använda mig utav pseudoklasser för att koppla stilmallen till händelser som kan inträffa när saker på en webbsida befinner sig i lite olika stadier helt enkelt. I det här fallet så använder jag pseudoklassen hover för att snappa upp när jag hovrar över ett element, i det här fallet en A-tagg. Specificitet är ett svårt ord att uttala men det är inte så fruktansvärt krångligt att förstå sig på. Specificitet handlar om hur specifika vi är när vi bestämmer våra stilregler. Den lägsta specificiteten har vi när vi använder oss av en typselektor. Lite högre specificitet har vi på till exempel klasser och eh, saker som vi vill ge klasser. Ännu högre specificitet har vi på våra idén. Om vi har en id på våran sida så har vi lite högre specificitet på just idén. Den högsta specificiteten har vi när vi placerar en tagg på, ett HTML, på en html-tagg i ett html-dokument. Specificiteten som vi har liknar väldigt mycket de olika regler vad det gäller hur prioriteringen sker när vi ska inkludera en stilmall på en sida. Ni vet vi hade ju externa stilmallar, interna stilmallar och inbäddade stilregler. I den ordningen kom ju specificiteten och på samma sätt ungefär har vi även specificitet eller prioritet vad det gäller eh, även våra CSS-regler. Lägst på listan ligger att vi väljer ut typselektorer. Lite högre specificitet har klasser. Ännu högre specificitet har idén. Och hög specificitet har saker som vi lägger på själva taggen. Det var det som jag tänkte prata lite grann om här och eh, jag tycker det har blivit lite dags att vi tar och kikar på lite exempel på de här sakerna. <kör> vi börjar med att titta på den lilla HTML-fil som jag har här. Jag har en rubrik som lyder Cascading Style Sheets. Jag har några stycken text. Den första är bara text. Nästa sak har vi en klass på och den tredje saken har jag ett ID på. Jag kan även se här hur jag lägger till en klass och hur jag lägger till ett ID på den här. Låt oss säga att vi hoppar in i stilmallen. Vi börjar med att ange den universella selektorn, selektorn som vi säger helt enkelt stjärna på. Jag väljer ut alla element och säger att på alla element så vill jag ändra font family. Jag sparar dokumentet och hoppar till webbläsaren och reloadar sidan och ser att vi fick ett annat typsnitt på sidan. Bra! Då vet vi att kopplingen mellan HTML-filen och stilmallen funkar fint. Så vad vill vi då ändra? Jag vill till exempel ändra att H1 taggar på min sida. De ska få en annan bakgrundsfärg. Jag säger background color. Plum exempelvis på den där. Sparar och testar. Jag ser att jag fick en annan bakgrundsfärg på min H1 tag Vidare så kan vi väl ge lite stil på My Class. Om vi tittar på HTML-filen så hade vi gjort en class som vi kallar för My Class. Låt oss säga att jag vill ändra lite stil på min klass och säga att bakgrundsfärgen ska vara Cyan på den där. Inget mellanslag mellan punkten och namnet på klassen. Observera nu att i min HTML-fil så har jag då gjort en klass. P-klass är lika med någonting. Det där namnet är namnet på min klass. Det där blir namnet på allting som ryms inom den här taggen. Det är min klass. För att peka ut den här klassen i min stilmall så använder jag en punkt. Jag säger punkt my class för att peka ut den där. Den andra grejen vi hade är ett id. PID är lika med någonting och på samma sätt som förut så när jag ger ett ID på något så allting som ryms där inom kommer att vara det här idet. Nu ska vi se hur vi använder den. Om vi kikar på våran htm eller våran stilmall så använder jag ju en punkt för att definiera ut klasser. Jag använder en brädgård för att deklarera var idén ska ha för stilregler. Låt oss säga att färgen på mina idén ska vara dark green. Sparar det där, hoppar i webbläsaren och tittar. Syns inte superduper tydligt men h eh, taggen och all annan text fick ett annat typsnitt som vi såg med den universella selektorn. Vidare så H1 taggen har en annan bakgrundsfärg. Min klass som heter My Class har cyanfärgad bakgrund och mitt ID har färgen på texten satt till grönt. Jag vet inte hur tydligt det blir när du kikar på den här filmen. Men jag lovar den här texten är grönare än vad den där texten exempelvis är. Så det var lite exempel på saker som vi kan göra i stilmallen för att peka ut saker och ting. Eh, vi kan väl ta och fortsätta lite grann med och prata lite grann om positioner. Låt oss säga att vi gör eh, eh, P gånger 5 innehållande Lorem 40. Oj oj oj. P innehållande Lorem 40. Och så kopierar vi den där några gånger. Sådär, här har vi fått några stycken text. Vi kan väl kika på hur det ser ut. Jättebra, vi tar och minskar innehållet i vår stilmall en aning. Sådär, och kikar på det igen. Där har vi lite saker att börja med. Om vi ska ta och prata stilregler på de här sty fem stycken punkterna vi har, de här fem stycken texterna som vi har så finns det några olika sätt som vi kan göra det där på. Vi kommer nu att använda oss av pseudo-selektorer. För att välja ut det första elementet så skulle jag kunna säga p kolon first child. Var har vi den? First child. Så. Vad gör då first child? First child pekar ut det första vi har. Så om vi säger att våran eh, First Child ska ha en font style som är Italic, det vill säga kursivt. Sparar och eh, testar igen. Så ser vi att eh, eftersom vi använder First Child så kommer vi att få den här första stycket att vara i kursiv stil. Vi valde ut p:colon first child för att säga att vi vill välja ut någonting med den här första stycket som vi har. Selektorn, vi är ju vana vid selektorn p eller selektorn h1 eller sådär men i det här fallet så tog vi använder en lite mer specifik selektor än pseudoselektor. På samma sätt så kan vi säga att p:colon last child på den sista p-taggen vill vi till exempel ha text decoration underlined. Sparar, testar. Mycket riktigt, sista p-stycket blev här understruket. Jag kan välja ut vilket av de här jag vill. Om vi vill till exempel välja ut det tredje stycket här, hur gör vi då? Jo, det finns en annan selektor som heter Enf Child, om jag exempelvis skriver eh, Nth Child och säger tre, alltså det tredje barnet till eh, den, tredje framför, den tredje förekomsten av p-taggar så kan jag till exempel säga att eh, bakgrundsfärgen på de där ska vara green yellow och eh, de ser ut på det där sättet. Så, det vi har använt nu är selektorn First Child, vi har använt selektorn Last Child och vi har valt ut en på måfå och satt Enf Child 3. Vill jag ha nästa stycke så ändrar jag naturligtvis det till en 4 och vi får det stycket istället. Eller om jag vill att det första stycket ska vara både kursivt och grönt så väljer jag ut på det där sättet så kan vi välja ut det första stycket på ett sätt med hjälp av First Child eller ett annat sätt med Enth, Enth Child 1. Sådär, om vi ska ta ett annat exempel så kan vi väl ta och göra oss en liten eh, navigationsmeny utav då sudda bort lite grann vi har gjort här tidigare. Jag gör en navmeny och min navmeny ska innehålla en ul-lista. Och ul-listan ska ha fem stycken... Vi tar fyra stycken li så behöver jag inte skriva så mycket. Och varje li ska innehålla en länk. Uh, li gånger fyra ska det vara. så. Min avtag då? Mm. Vi gör så helt enkelt. Där, där har vi en och så kopierar vi den några gånger. Så vad vill vi ha? Vi vill ha till exempel en startsida. Vi vill ha eh, tjänster. Vi vill ha produkter och en kontakt. Sida. Här ska vara min länksida. Så vi sparar den och hoppar till webbläsaren och tittar. Och där har vi våran lista med saker. Om vi nu går in och eh, ändrar lite grann i stilmallen. Vi tar bort allting utom typsnittet. Så där, Där har vi startpunkten så att säga. Det jag vill göra på den här nu är att säga att alla LI-element på den här sidan skall inte displayas som de gör nu. Jag vill istället säga att de ska displayas, alltså visas upp som om de vore inline-block. Jag vill dessutom ha en bakgrundsfärg på de här. Royal Blue blir fint. Och jag vill ha lite mellanrum mellan dem också. Jag säger ett rem i mellanrum. Det ser ut sådär nu. Vi kan fortsätta och säga att för alla länkar som vi har på den här. Här har vi en UL-lista och varje list item har vi satt regler för. Nu vill jag sätta regel som ska gälla för länken som finns i här. Jag ser att jag har gjort lite tokigt där så de får vi nog lägga där så vi har länken runt alltihopa. Hoppas ni inte skrev av fort och fel. Skrev ni av fort och rätt så är det bra. Så där. Startsida, tjänster, produkter och kontakt och allting finns inom länkar. Nu ser vi att det blev länkar på de här också. Jag har en rem. Eh, mellanslag mellan varje LI-element. Alltså eftersom vi använder oss av paddingen här så är det mellan bokstaven och ut till kanten. På alla fyra sidor, höger, vänster, upp och ner som vi har en rem. Om vi nu vill ändra färgen på till exempel själva länken så säger jag LI och ger en ny regel. Inom LI så finns det någonting som heter A. Den vill jag ge till exempel eh, Color White. Sparar och tittar på det där. Och eh, länkfärgerna blev vita. Varför då undrar vän av ordning. Om vi tar här exempelvis bara och gör en länk. Vi gör en länk till någonstans och så lägger vi massa text i den där. Om ja, vi nu kikar på den här sidan så ser vi att färgen på länkarna där inte blev samma som färgen på länken där. Anledningen till det är att stilregeln som vi har för att det ska bli vit färg på länken. Den stilregeln för taggen A säger att det här gäller för taggar som finns inom LI. Så om vi har en LI och inuti LI har en A, då gäller den här stilregeln. Om vi bara har en länk som inte finns inom LI så gäller den inte. Exempelvis den här gäller den inte för eftersom i det fallet så har vi inte någon LI som omgärdar den här. Vi tar bort det där och eh, laddar om sidan. så... <t> På det sättet så kan vi då göra för att få till det där. Vi kan naturligtvis använda lite pseudoklasser på de här också. När det gäller länkar så sa vi att det fanns några specifika pseudoklasser. Pseudoklasser som vi använder oss av för att fånga upp de olika händelserna. När jag hovrar över någonting, när jag klickar på någonting och när jag håller inne muspekaren för att klicka på någonting. Vi kan väl ta och kika lite snabbt på hur vi fixar till den där. A-kolon link tar vi och börjar med. Själva länken där vill jag säga att text decoration ska vara none. Jag sparar och som synes så har vi då understrukna länkar. Jag laddar om sidan och understrukningen försvann helt enkelt på dem då. A kolon Visited är helt enkelt sidor som vi tidigare har besökt. Om jag vill ha något annat utseende på sidor som jag tidigare har besökt så kan jag då säga det här. Låt oss säga att sidor jag har besökt ska ha en bakgrundsfärg som är Dark Blue. Om vi nu tittar på sidan så blev det inte så för någon sida för ingen av de här har jag tidigare besökt så att säga. A colon Visited var i alla fall det. Vidare så kan jag säga A colon Hover. Hover är en händelse som inträffar när jag hovrar över ett element. Låt oss säga att jag vill ändra bakgrundsfärgen. Background color. Jag vill ha en ljusblå färg när jag hovrar över det. Laddar om sidan och ser att mycket riktigt när jag hovrar över de här så är det då lite annan färg som jag får helt enkelt. Sista är den som heter Active. Ak A kolon Active aktiv är en händelse och den händelsen är den som inträffar när jag håller muspekaren intryckt. Om jag trycker på en länk här så ser vi att inte mycket händer. Men om jag sparar filerna, laddar om sidan, så ser jag att när jag trycker på något då inträffar händelsen aktiv. Aktiv är den händelsen som finns när jag håller muspekaren intryckt. Lite svårt att visa men ni får helt enkelt göra som vanligt och lita på mitt ord. Det blev rött när jag höll muspekaren intryckt. Jag lovar. Så där har vi de olika pseudoklasserna som är Link för den vanliga länken. Vi har en Visited för länkar som jag besökt tidigare. Jag har Active för den som jag håller på och trycker på för tillfället och kanske den mest använda av dem alla. Hover-effekten som jag använder mig av för att indikera vad muspekaren rör sig över på en sida. Sådär, det var lite grann mer om terminologin och syntaxen som vi har i CSS. Tack så länge!